Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes och Tommy. Dagens film är Fateful Findings. Filmen i korthet. 2 barn, Dylan och Leah, hittar en mystisk sten i skogen. Många år senare så råkar Dylan ut för en bilolycka och återhämtar sig mirakulöst och kan börja uppleva konstiga saker. Stenen dyker upp oförklarligt medan Dylan börjar att hacka in i statens hemligheter och med mål att avslöja massa dumheter. Man tycker lite med stenens förmågor då, att det är något övernaturligt på gång där. Sen har man också ett sidodrama med Dylans flickvän Emily som har någon slags pillerberoende och familjevännens Jim och Amys relationsproblem. Filmen är tänkt att vara ett övernaturligt drama men tolkas bäst som en komedi genom sitt väldigt låga budget och väldigt tveksamma skådespel. Väldigt tackiga dialoger och stel skådespeleri. Gör en väldigt... Jag skulle inte vilja påstå att den är underhållande, men det är en film, skulle jag tro. Ja, men det känns ju som att skådespelet är väldigt monotont och det är som att de vet inte riktigt vart de vill någonstans. Så att de kan liksom hoppa mellan scenerna. Liksom att han kan liksom gå till en person som man ska prata med. Och så sen i nästa scen så ser man honom liksom gå upp för trappan för att träffa hans psykiatriker för att prata med honom. Så att det är väldigt mycket plotthål fram och tillbaka. Och så sen att det kändes ju som under många gånger under filmen som att de hade liksom spelat in dialogerna och det var som att de blev indubbade på karaktärerna. Ja, det är något som syns där när de sitter vid middagsbordet där. Där de ska ha något utbyte där och då är det ju som att dialogen är dubbad. Sen är det andra situationer då de är tänkt att de ska sitta tillsammans. Men det är övertydligt att de är ensamma där och har fått läsa upp sina repliker för att det sen ska liksom läggas ihop. Och det är kameraarbete liksom att fokusera på personen istället för att båda ska sitta där. Så att det är ett billigt kameratrick om man säger så. Jo, jag har kallat skådespelet är väldigt, vad ska man säga, även om de inblandade skulle kunna bättre så är manuset skrivet så konstigt så att det är som om det vore gjort av en utomjording med bara en ytlig uppfattning om mänskligt samspel. Det är ingen naturlig dialog överhuvudtaget. Jag skulle säga det att det är ju en film av Neil Breen som man kanske känner igen som en väldigt speciell individ som har finansierat sina egna filmer och han är inte skådespelare, han är inte regissör, han är mäklare så det syns i filmen. Någonting annat jag reagerar under inspelningen det är att efter bilolyckan när de har samlat vittnena kring eländet så istället för att ha en folkmassa med inlagt ljud i efterhand när de ställer sina frågor så riktas istället kameran till individerna som får läsa upp sina repliker. Liksom det skadar verkligen flödet i scenen på ett unikt sätt. Och jag måste ju tänka att det är ju något nödvändigt, alltså inte nödvändigt men något medvetet med det. Och det är så mycket som det här med trappan med psykologen och allt det här. Att det är scener som... Det finns en idé där. Men genomförandet är så i grunden
kompetensfritt. Så att jag kan se vad som har velat att genomföras. Men resultatet, alltså jag får huvudvärk av att titta på det. Gjorde jag också. Sen bara det här att han liksom gick från att han skulle skriva en bok. Och så sen så gick som att man fick liksom inte se stegen till att det här med att han skulle hacka in i USAs government. Utan helt plötsligt så kom man på, nej men jag ska göra det här. Och så sen så fick vi liksom inte se stegen till att han kom till att han skulle göra det här. Utan det känns som att det var väldigt mycket plot holes fram och tillbaka. Det ska väl antydas att den här övernaturliga stenen inspirerar han på något sätt. För då har ju de här scenerna där liksom hans medvetande är inuti stenen. I de här svarta väggarna som tydligen att man bara hängt upp svarta sopsäckar i ett litet rum. I någon skrubb eller någonting. Jo, men det var bara i dialogen också så var det väldigt mycket plot hole kändes det som. Det var typ och många scener där de bara bråkar om en sak så bara för att det ska vara löst och vara lugnt scenen därefter typ. Det är många sådana här plot holes som jag känner gav mig en rejäl whiplash nästan. Liksom de hoppar bara hur de vill typ. Och så tonmässigt med diverse dödsfall i filmen och grejer som sker mitt i typ romantiska scener och saker. Så liksom jag satt mest bara liksom typ kollar igenom mina ögonfransar typ. Vad är det som händer i den här filmen egentligen? Frågan står ju också om, är det verkligen så att i kontraktet att kvinnorna inte ska ha någon BH? Ja. Det är väldigt medvetna kameravinklar på det här sättet och det kombinerat med en del andra scener får mig att tänka att Neil Breen är en lite otäck människa. Jag fick Harvey Weinstein-vibbar lite grann över hela produktionen. Ja, men som du säger det här att den som ska spela Leia är 32 år yngre än vad han är. Mm. Trots att de ska vara jämnåriga enligt handlingen. Så att, ja. Neil är född 58 stona och hon Leia är född 90. Ja, och så ska man ha romantiska scener på det då. De klär av varandra. Så att, ja, det är lite obehagliga vibbar i vissa scener faktiskt. Mm. Det känns ju verkligen som det är en film som verkligen blev påkommen som en flykt från Neil Breens midlife crisis typ. Där han vill vara yngre igen. Det är lite att han har börjat göra filmer för att komma ifrån det där. Sen är det också väldigt underhållande bildeffekter. Allt ifrån de här ljuden när typ det här molnet börjar liksom att flyga runt. Som det är typ någon variant av skuggvarelser som är i görningen. Och dels de här, det ser ju ut som att någon typ av svartklädda varelser som springer runt med typ svarta byxor och såna här finskor. Jag tror de ska vara typ Men in Black som är ute efter dem. För att han håller på att hacka sig in i regeringshemligheter och sånt. För det är ju typiskt Men in Black-stuk att gå i svart kostym och grejer, kunna göra övernaturliga saker, säger de. Men man fick ju inte se någonting mer utav dem än fötterna, så det är svårt att säga. Så jag antog i alla fall att det skulle vara någon stalker-aktig typ. Så jag funderar på mer vad man skulle kunna se om typ ljud och bildeffekterna. Jag skulle vilja se det om när molnet som han använder där. 90% säker på att det är en gratis effekt, rökeffekt, som jag också har på min dator. Alltså det är inte omöjligt. Det känns ju som att många av de här effekterna som de använder liksom kändes som
som det. Det gäller ju även musiken. Det är ju en återkommande flöjtmusiken. Det är ju en sån här gratis musik. Licensfritt heter det. Och har ju bland annat använts i såna här meditationsvideos och allt möjligt. Så det är ju en följd av budgeten. Jag funderar på vad är det som skulle kunna gjorts bättre, övriga tankar. Kunde vara en halvtimme kortare utan att någonting går förlorat. För det är en del scener som drar ut på tiden. Och manuset har ju av någon bizarr anledning gjort att många rollfigurer ska repetera sin dialog på många olika sätt. Ja, det kändes ju som att man skulle kunna göra en compilation liksom. Hur många gånger kommer man att säga att han liksom ska hacka in i, USAs databas. Jag tror det händer minst 4 eller 5 gånger. Eller kanske till och med fler gånger. Det var ju 4 eller 5 gånger under filmen. Sen så repeterar han ju det kanske typ 3 gånger per tillfälle också. Jag kände det var väldigt, väldigt skumt. För inte bara att han repeterade repliker utan han repeterade även replikerna i scenerna. Jag tycker inte om repetition. Den filmen var ingen bra. Ökänt dålig. Konstaterar att den är från 2013. Men jag tycker att kvalitetsnivån ligger på tidigt 90-tal. Sen gör han saker sämre än så. Jo, den kändes typ som en 90-tals typ såpopera på tv eller någonting. Ja, men jag håller med. Alla problem de hade med manuset och dialogen också kände jag verkligen kom till sitt slut, liksom sin Magnus Opus typ i slutet utav filmen när han kallar till presskonferens på något skumt vis och alla korrupta politiker och chefer står och bara kollar på honom medan han står och pratar om alla deras hemligheter och sen så får man se dem hur de sakta tar livet av sig själva en efter en. Väldigt skumt slut till en väldigt skum film. Ja, det är ju... De säger så här att man måste undra hur mycket av handlingen som reflekterar Breens personliga politik. För det handlar mycket om att avslöja liksom korrupta politiker och chefen för banken, alltså den monolitiska banken. liksom, ja. Statshemligheter och allt möjligt och men också attityden till psykologer, medicinering och beroende och sånt där. Att det blir lite frågetecken där om vad man ska tolka om Breens liksom personliga åsikter. Vad jag har sett ut av hans andra filmer också så är det ganska ofta han plockar fram de temana också. Jo, precis. Jag hoppas det tar lång tid innan vi ser nästa. Just det. Några idéer till nästa gång? Ja, det var väl tanken det här att vi kunde se Nakna pistolen. Om vi har en full grupp och titta. Sen hade vi spekulerat lite om att se en sån här zombie-apokalypsfilm. Så det kanske lämpar sig lagom till Halloween. Och att se om Road Warrior framöver. Sen hade jag funderat om det fanns intresse för Mars Attacks och Galaxy Quest. Som lite science fiction humorfilmer. Ja, men absolut. Liksom någonting som vi inte har sett så mycket av. Ja, men jag tänkte om det inte är något mer så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Hej då.